är det han som ska blåsa igång det här derbyt. AIK som inleder med bollen här, anfaller från vänster i bild mot grönvita Hammarby. Yes, ute till vänster, Rodic till höger, det är så Hammarby ser. Oj, oj, oj. Misstag från Mats Fänger leder till det här läget för Paulos Abrahamsson, går på avslut. Touch också så det blir hörna. Goitom till Abrahamsson. Bra boll. Den in och här då Nabil Bahoui för 1-0 AIK. Bahoui spräcker mål nolla med sitt första mål för säsongen. Han ger Bartosz Jelacs AIK ledningen i den 27:e matchminuten. Hur de kan binda fast bollen i det här läget och sen så den bollen in där. Löpningen in centralt, en mot en situation och sen Bahoui då som är helt ensam. Bahoui heter den vidare mot Abraham. Paulos Abraham för 2-0 AIK. Han gör sitt tredje mål för säsongen och nytt jubel för Bartosz Jelak, AIK. Ja, trodde jag det skulle bli för trångt där, men får med sig en lite turligt samtidigt som han fullföljer sin löpning och gör att... Andersen. Ja, med inlägget och där finns Ludvigsson och också Aron Johansson. Nästa 45, Aron Johansson. Hammarby som nu anfaller från vänster i bild mot AIK som alltså leder med 2-0 efter mål från Nabil Bahoui och Paulos Abraham under den första halvleken. Per Karlssons rensning ledde till Hammarbys sjätte hörna som slås här av Abbe Khalili mot Kalle Björklund. Men Janosevic är bra med. Bra kvalitet på hörnan och bra tajmat också av Björklund som... Här ser vi hörnan igen och nicken från Kalle Björklund. Rodic med inlägget mot Gustav Ludvigsson, en bra brytning av Karol Metz. Ja, då ska vi bra igen av Metz. Ja, får de läget ändå. Vladimir Rodic. Sebastian Larsson redo att slå den här frisparken. AIK leder 2-0. Han går direkt på mål och i stolpen. Och returen då, Mikael Lustig i mål! Han gör sitt första mål i AIK-tröjan, Mikael Lustig, när han utökar AIKs ledning i det här derbyt till 3-0. Matchen i sin hand nu, en ruskigt, ruskigt bra frispark som han slår Sebastian Larsson stenhård och med precision. Och sen då, ja, ber om ursäkt Larsson i den här situationen. Det är bra gjort av Ado som... ger Sebastian Larsson bollen helt ensam och ja, bra gjort det här. Men Hammarby får inte undan bollen här istället. Robert Lundström, en bra räddning av Ostedt. Rogic når inte dit på returen. Smart passning av Sebastian Larsson också som ger tid till sin medspelare. Och där är det slut. AIK besegrar Hammarby för andra gången den här säsongen. Och Bartosz Jelak tar sin andra seger som AIK-tränare efter 3-0 mot Hammarby.